De behov vi ser i samhället idag utgår allt oftare från komplexa utmaningar som inte kan lösas av enskilda aktörer. Extern samverkan är därför en viktig del av innovationsarbetet. Partnerskap är den yttersta formen av samverkan. Genom partnerskapet kan fler kompetenser och resurser adderas och risker och ansvar kan delas mellan flera parter. Region Västerbotten utgår från 8 vägledande principer för innovationspartnerskap. 1. Fokus på behov, mål och önskade nyttor. 2. Fokus på nyttiggörande. 3. Partnerskapen innefattar inte ekonomisk transaktion. 4. Affären är inte i Västerbotten. 5. Tydlig och transparent innovationsprocess. 6. Relevant förankring och mandat. 7. Gemensamt ägande av resultat. 8. Partnerskapet regleras i avtal. En bra partner har en bra produkt eller en tjänst som kan svara mot faktiska och prioriterade behov i vården. Men som också förstår att nyttiggörandet handlar om så mycket mer än att bara leverera den enskilda produkten eller tjänsten. En bra partner är också villig att tänka nytt kring hur lösningen ska användas i den kliniska vardagen och hur samverkan, affärsmodeller och betalningsmodeller kan se ut. Det är viktigt att kunna tänka långsiktigt och se bortom den enskilda affären här och nu. Det är viktigt att det finns förankring och mandat att jobba innovativt på flera nivåer och i olika delar av organisationen. Annars är det lätt att det blir fina ord och väldigt lite verkstad. Det finns en viss beröringsskräck från offentlig sektor mot privata bolag och det ska ju vara en rågång. Det är klart att det här är svåra frågor, alltifrån den lagstiftning som finns på det området. Men vi kunde väl känna ibland hade ju den gått för långt så att vi egentligen inte hade någon relation. Och det tycker jag väl partnerskapet har bidragit till att vi har hittat tydliga riktlinjer i det. Där också, vi pratar mycket utifrån våran del, men det är ju lika viktigt för företagen och deras resa har ju varit lika som våran. Det är klart att många av de här bolagen är ju också både rikstäckande men kanske också världstäckande och det är klart att då måste de ha tydliga spelregler också när man ska sälja in det till sina huvudkontor och annat. Och det har vi väl också hört under resan att de har känt att det här har varit en nyttig resa för dem också. Den största utmaningen i innovation tycker jag idag det är att vi ska få ut den största möjliga nyttan av innovationerna. Sen är det en utmaning också att begränsa vad är en innovation och vad är insäljning av produkter. Det är någonting som vi ständigt får jobba med. Och det är en utmaning för oss som offentliga aktörer i det här sammanhanget. Vi kommer aldrig att kunna lösa de utmaningar som finns i sjukvården själv och företagen kan inte heller göra det. För det är ju någonstans vi som sitter på problemet och till viss del sitter de på lösningen. Och det är klart att då måste det vara partnerskap. Och just partnerskap är viktigt att vi har lyft frågan vidare från att vara bara en affärsuppgörelse och annat. Utan partnerskap då delar man både på kostnaderna och riskerna men också förhoppningsvis vinsten i det.
Jag tror att det är viktigt att hela tiden säga att man kan inte bara skylla på regelverken. Och regelverken är viktiga utifrån att vi är en offentlig aktör. Det ska vara ordning och reda och det ska finnas, ska man säga, regelverk kring det. Det vi har sett som utmaning, det är ju framförallt också tillämpningen kring dem. Att ibland så är vi alldeles för snäv i våra bedömningar vad vi kan tillämpa utifrån det regelverk som är. Så det tror jag vi behöver jobba med tillsammans med andra aktörer också kring det.